From the late 50s, when we began to use synthetic material in nets and other fishing gear, thousands of kilometres of net have been used in the Baltic Sea. Many of them were lost. Research shows that fishermen lose about 165 kilometres of nets every year in Sweden alone. You can roughly work out how many nets this equals over 20 years. If other countries around the Baltic Sea fish in a similar way, and they lose as many nets as the Swedish fishing fleets, the total loss amounts to 1,320 kilometres of net per year. This means in 20 years, 26,400 kilometres of net are lost, which is the same as stretching net from the north to the south of the Baltic Sea 18 times. One of Joakim's biggest dreams as a child was to be an underwater filmmaker, travelling around the world, filming beautiful places and exciting wildlife. What a privilege to get so close to these incredible creatures. He took his diving certificate and bought film equipment, but discovered that the reality was not as wonderful as he imagined. Whether diving in Thailand, Panama, the Baltic Sea, or the west coast of Sweden, this is what he saw. Joakim Odelberg is an underwater filmmaker and a musician. Feels like I wander in the dark on a never-ending road. I should have known right from the start of broken dreams and broken hearts. In 2009, Joakim made an installation showing littered underwater landscapes around Sweden's marinas. The exhibition was titled, The Sea Was Never So Shiny. Over and over again, he came across something that made him feel uneasy. Ghost net. Ja, det är en beteckning som man har etablerat på garn som yrkesfiskare, eller andra också, tappar av olika anledningar. Det gjordes ett stort EU-projekt om det här och det visade sig att det var speciellt två fisken som var, där det var ett stort problem. Det ena var djupfisket utanför Storbritannien och det andra det är faktiskt torskgarnfisket i Östersjön. To find out more about it, he put together a team with Peter Isaksson and me, Emma Watson. We travelled around the Baltic Sea coast talking to scientists, politicians, fishermen and researchers. The Baltic Sea is and has always been an important economic factor for all countries surrounding it. It serves as a fairway to the freight ships. The water is used in many industrial processes. There's a stunning archipelago which is important for recreation and tourism. And there's fishing. During the past decades, we have heard many reports that the Baltic Sea isn't faring too well. Most of these reports have been about the annual algae blooms. We started our trip by meeting with Stefan Edman. He's a biologist and author who has written many books on conservation and ecology. Joakim and Stefan questioned some issues. Ja, man kan ju säga först att Östersjön är ju det är väldigt djup alga. Med grunda trösklar ut till det stora havet. Va. Så moder natur har ju gjort det lite extra besvärligt för Östersjön nu, när vi då under ett antal decennier, sedan andra världskriget kan man ju säga, har ökat halten av ämnen som egentligen inte skulle vara där. Va.
Så man kan säga att den mår inte bra, havet? Nej, den har ju framförallt har den ju mått väldigt rent ut här pyton under decennier. Va? Mm. Vi har haft en kraftig övergödning då, och där har vi källor på land framförallt. Det är näringsämnen från jordbruket, och sen har du då annan mark än skogsbruket som vi hade under 60-70-80-talet med de stora hyggena, där lakades ut väldigt mycket näringsämnen. Sen har vi ju då bilismen runt hela det här området, där du har kväveoxider som oxideras i luften, faller ner som nitrater. Va? Och det är ju inga gifter, det är ju mat, gratis mat från skyn som kommer ner. Va? Men det innebär för mycket nitrat och för mycket näringsämnen. Och då blir det en middagsbjudning, kan man säga, för algerna. Och då växer de till. Va? Och när de sen bryts ner och dör fram på hösten och vintern, va? Och sjunker ner, då får du syrgasbrist. Nere, framförallt på bottnarna. Va? Då mår ju många organismer rätt dåligt där. Sen har du miljögifterna, där vi hade ett antal decennier också. Med utsläpp framförallt från tung industri. Det sker inte idag, men det skedde då. Utav tungmetaller, typ kadmium, kvicksilver. Men du hade också klororganiska ämnen, PCB och sådana saker. Som gjorde gott i välfärden, va? Men där resterna spolades ut. Och det visste vi inte så mycket om då. Och sen har vi då ämnen som dioxiner till exempel. Som bildas vid förbränning då. Till exempel på soptippar, men också på andra håll, på andra sätt. Och där såg vi ju då på 70-talet framförallt, så såg vi förändringar av fisk. As if there aren't enough problems in the Baltic Sea, we found another. Ghost nets. We went to Lysekil to talk to Pierre Larsen. Han är väl en av de få i detta som egentligen har gjort en forskningsrapport om statistik och mängd. Och Östersjön har så speciella förhållanden så att där blir det ett problem på grund av de förhållandena. Och dessa förhållanden, vad tänker du på? Ja, det är bland annat att vattnet är inte särskilt genomsiktligt, utan vi har ingen påväxt av alger och sånt. När man kommer ner på de djup 40, 50, 60 meter där det vanligtvis fiskas torsk. Och därför så blir garnen inte överväxta och försvinner liksom i bottensediment och så. Utan de står där ganska rena och fina och fiskar vidare. Can it really be true? Do the nets remain intact, continuously fishing? We have to dive to find out. Now you can't just go diving and expect to come across lost nets, so we elicited the help of some small-scale fishermen. They know where the nets have been placed over the years and therefore where we're likely to find them. The captain says that we have to go at 275, and if we go down the line there, we need to make a little adjustment to maybe 280, 290. Open. We anchored by a shipwreck where there might be ghost nets. What's on it? I'm back to anchor. Exactly what we're doing. Okay, perfect. Unfortunately, it didn't take many dives before we started finding nets, and our fears were confirmed. There were fish in them. I couldn't help but try to save some of them, but there were so many,
We felt that we had to show our pictures to somebody. Torgrim Christensen, a third generation fisherman, showed great interest. Du såg ju på lite av bilder som jag har varit nere och filmat förut. Var det så som du tänker att de står, eller tror du att det var på något annat sätt? Nej, jag vet inte, de stod ju upp rätt bra. Eller så ja, hit ju garn där. De såg ju, ja, det var ju alger på var det, men annars såg de ju rätt okej ut ännu liksom. För man, det... frågan är hur länge de har stått, det har man ju ingen susning om. Nej, precis. The question is, how long can they lay their fishing effectively? Vesa Scherny can answer this question. He was with P.O. Larsson's research team. Jag tror att på ett sånt här topp så hittar vi faktiskt 40 år gammalt nät. Okej. Okay. Och vi kunde, tror jag, datera det tillbaka också på grund av att det var någon tillverkare som hade använt vissa korkar eller var 17 eller något sånt här. Och ett sätt att bygga nät, och vi kunde därifrån titta på att det var ett sånt nät. Så och det var fortfarande effektivt? Nej, utan det var just typiskt att på de här områdena är så att de har rullat ihop sig. Okay. Så att där tror jag vi inte så mycket fisk på de näten som vi fick upp där. För det låg ju kors och tvärs där nu, men det var liksom ingen fisk på dem. Vi har följt garn i det här projektet, satte vi ut garn och simulerade då, spökgarn, och följde dem helt enkelt. Skickade ner en undervattensfarkost med kamera och filmade dem med jämna mellanrum. Vi tog upp några med jämna mellanrum, såg hur mycket fisk det var i och så vidare. Efter 2 år då så fångade de fortfarande så där mellan 8-10% av det som torskarnen då runt omkring gjorde samtidigt, samma område. Så att, och det visade nog ingen sån nedgång att i vissa förhållanden så kan det nog säkert pågå väldigt länge. Alltså. If the nets that are left down there still capture 8-10% of their capacity, how much cod and other fish go to waste? Det är svårt att beräkna exakt naturligtvis mängder och så. De försök vi har gjort visar att från det svenska fisket i Östersjön finns det då, när vi gjorde den här beräkningen för 6-7 år sedan nu, så räknar man med att det fanns storleksordningen 1000 kilometer spökgarn. Och de fångar då tillsammans någonstans ett par hundra ton, 200-300 ton per år. This is pure torture for the fish that are caught and die for no reason. Det är ju vämjeligt alltså. Om de kan ligga, som du säger här, i kanske årtionden och fånga fisk i speciellt lokalt område, måste det ju vara väldigt förlust på det sättet. Men det är väldigt, framförallt är det ju väldigt oetiskt. Det är ju ett djurplågeri utan like, eller hur? Mm, absolut. Att stänga in de här och de hittar inte ut, och så blir det då att de äter på varandra och allt. Is it just us, Stefan Edmund, and a few others who are outraged over the cruelty of ghost nets? Do our policymakers really know what's going on? Nu är det ju väldigt många insatser som pågår när det gäller havet och havsmiljön, och massa åtgärder för att både få bort plastförpackningar, plastskräp i havet. De här spökgarnen, se till att minska utsläppen av övergödande ämnen, se till för första gången att få riktiga resurser från statens sida. Jag såg här när jag kom hit, det fanns knappt pengar i budgeten. Och då har vi också gått igenom med Fiskeriverket i hela den här stora satsningen. Hur är läget när det gäller spökgarnen? Mm. Och de har utrett det där flera gånger och menar att
Det är en viss del av torsken som försvinner genom det här. Men de tycker sammanlagt att det är mycket, man måste jobba med helheten, och det är den helheten vi ger oss på nu. The most common association of fish for many of us is dead with empty eyes on a bed of ice. But for those of us who spend a lot of time under the surface, they are individual animals which are curious and as interested in us as we are in them. När man dyker och de verkligen kommer fram, kollar in dig, de kan följa efter dig och ligga med dig i ett helt dyk och bara kolla in vad du gör. Kanske om man virvlar upp något på botten så blir de tacksamma för det, man fixar lite mat åt dem och sådär. Men de är ju väldigt nyfikna, de är helt alerta på och med på vad du är för något. When we talk about ghost nets, we talk about several hundred tons of fish going to waste every year in Sweden alone. We think it should be profitable to take the nets out. Hur mycket pengar som man kanske förlorar på grund av spöknäten, det är inte egentligen helt den viktigaste frågan. För jag har också sett undersökningar som tittar på hur mycket kostar att försöka få fiska upp då förlorade spökgarn som har legat länge, och att det har en viss kostnad då i förhållande till vilken effekt det ger i kronrören eller i euro snarare. Och då har man kommit fram till att det kanske inte är lönsamt. Därför att det kostar så pass mycket med bränsle, tid och allt som måste sättas till. Men allt kan ju inte mätas i pengar heller. Utan om man istället pratar om de naturvärden som finns på de platser där det ligger spöknät, eller bara den moraliska aspekten av att döda djur till ingen som helst nytta, då kommer saken, tycker jag, i en mycket rimligare belysning än att bara prata om vilka förluster som fiskenäringen kan ha. Isabella Lövin is a journalist and now works as an EU parliamentarian. She's known for her book Silent Seas 2007. She says that the problems associated with ghost nets have not yet been recognized by the parliament. Jag tror att anledningen till att den inte ligger på bordet nu, eller att den inte har tagits på så jättestort allvar de senaste åren, är därför att EU:s fiskeripolitik i det stora hela är så pass dåligt fungerande, för att inte säga katastrofal, så som den är idag. Så det finns så otroligt mycket annat som man försöker göra någonting åt. Feels like I'm drowning, I can breathe. Trying to forget my memories. Some people skirt the issue and talk about other problems. Is it the same in other countries around the Baltic Sea? And now I clearly see what I've done. We packed the camper van and traveled to Poland to see a diving colleague and get a better picture of how things are there before we contacted the fisheries. Technical diver and diving instructor Vukas Perovic prefers to dive on old wrecks along the Polish coast. So we teach the people that when we go on the deep wreck, there is always some kind of nets or the fisherman lines. So we have to get a lot of kind of different cutting equipment, the scissors, the knives and something like that. So you say it's so common with nets. Yeah. So when you teach diving, technical diving, yeah. Part of my lessons. Is all this net? All everything. Everything, look, exactly. Amazing. Vukas shows us pictures of wrecks he used to dive, and they were completely covered in old nets. Trawl nets and long lines hung haphazardly all over the wreck. Often it's trawl nets that get caught and are the reason for gill nets being snagged and lost as well. Till exempel att de fastnar i ett trålbord och dras med en bit, så kanske de lossnar igen då, eller slits sönder, och så blir det liggande någonstans där ingen vet var de finns. Och det är de som är de riktiga spökgarnen, så att säga, som ligger där som ingen vet, och de bara fiskar. Allt som har med trål att göra på något sätt är förstörelse. Alltså det är inget hållbart fiske. Det förstör bottnar och så vidare. Men det är en annan fråga. Det kan experter svara på. Känner du Martin Falklind?
Ja, det, jag känner inte honom personligen, jag vet vem han är. Han kan ha mycket att säga om trålar, tror jag. Ja. Jag pratade med honom tidigare om det, han tycker inte om trål. Nej, jag tror inte att det är så många som gör det. Du kan inte prata med honom. Var det gungar? Känner du det? Det är ju så att våra hav är ju redan överfiskade. De är överfiskade med många destruktiva metoder. Exempelvis trålningen. Du tar en trål, du släpar den över botten. Den fångar in precis allt som kommer i dess väg. För att kanske fånga några kilo av en speciell fisk eller några kilo av kräftor. Resten dumpar man tillbaka i havet. Dött. Det har pågått så länge så att fiskbestånden går ner. Och då finns det några platser kvar där fisken tar sin tillflykt. Det kan vara väldigt klippiga bottnar som är svåra att tråla på. Och det kan vara vrak. Alla de här tusentals vraken som vi har. Det blir som en sista utpost för fisken. Det drar dit sälarna så de får mat. Fåglar dyker ner för att äta den här fisken. Alger, växter. Det blir också som en magnet. Så det drar ju till sig den fisken som vill så att säga få ett hem där de är lite skyddade. Och det drar också till sig trålarna. Man försöker tråla så nära som möjligt de här vraken. Man kanske till och med trålar på dem. Då förstör man den här sista utposten. Och man kanske fastnar med sin trål och får kapa linorna. Och där sitter den här trålen och fortsätter att vara fångad då, eller förvilla fiskar in som försvinner in i detta. Och det är inte bara trålningen, man lägger även nät. Det är inte lätt att lägga nät över ett vrak som ligger på 50 meter djupt vatten med strömmar åt olika håll och det blåser. Men eftersom det är så ont om fisk runt om på de vanliga ställena så kan man då, har man då specialiserat sig på detta. Man har moderna ekolod. Man lär sig räkna ut hur ska jag lägga mitt nät så att det ska sjunka ner och lägga sig över det här vraket. Och det betyder att man fastnar givetvis i det här vraket med näten. Inte alla, men många fastnar där. Vissa är ju som, när du tittar på dem på ett ekolod, ser ut som rena julgranen. Och när vi sportfiskare ska fiska ner på det här vraket så fastnar vi hela tiden. Det är ingen idé. Man förstår att där nere går det linor och nät och det sitter trålrester. Den här fiskmagneten, vilken fruktansvärd fälla. Det blir som en ond spiral i den onda spiralen. Nu har jag själv inte dykt ner där, men jag kan tänka mig hur det ser ut. Jag vet inte om jag vill se det. Det är precis som du säger, det ser väldigt ofta ut tyvärr som julgranar. Och det som är intressant då, som många vill framhäva att trålnät inte fiskar då. Men den myten kan man ju också döda. Patrick Julin dives on wrecks outside Ystad. He's seen how bad it is. Även alltså grovmaskig trål fiskar, även om man då skulle kunna tro att det inte fastnar i dem för att man ser den så väl, så har vi sett att det där stämmer inte, utan det är fiskar. Det hänger ganska mycket fisk i de här trålresterna och nätresterna då, naturligtvis. Men, och det kan man se då att det är ben av fisk, det är rutten fisk och det är levande fisk då som sitter fast. Så de fiskar kontinuerligt och hela tiden. We could talk a long time about the destruction of bottom trawling. But let's go back to Poland. If I can get another chance, I swear to you I'd tear the fence that I know I'll build around me. This pain is more than I can bear, I just feel it. We tried to talk to the Polish fishermen about trawling in ghost nets, but they don't want to have anything to do with us at all. They think that they've been unfairly represented by former documentary filmmakers. It was easier to speak with small-scale fishermen on the beach, but they didn't want to talk about ghost nets either. What kind of net is this for? It's for
Herring, yeah. One person who is not at all afraid to speak his mind is Christoph Skora, an environmental enthusiast and professor who runs a research facility on the Hel Peninsula close to Gdynia. Yes, we have four times more fishermen in this bay than now. Yeah. But they catch the same amount of fish now, having the much smaller feet, you know. Że to też jest pewien serwis natury dla nas, dla człowieka, że żeby morze żywiło i bogaciło, użytkownicy muszą bardziej ekosystemowo myśleć, bo ochrona przyrody w morzu, między innymi przed sieciami tymi właśnie zagubionymi, to w zasadzie jest walka o to, żeby na przykład rybołówstwo było zawsze. Nie chodzi o to, żeby rybołówstwo zmniejszyć, zlikwidować, tylko żeby ono właśnie zawsze było. I w tym aspekcie subsydia rządowe czy Unii Europejskiej w nowej polityce rybackiej byłyby bardzo cenne, bo rybołówstwo musi się zmodernizować. Biedne rybołówstwo, jakim jest na przykład rybołówstwo przybrzeżne w Polsce. I show you the place where we teach, when we disseminate information to the children. Okay, yeah. Here is a man we like. He shows us around and it turns out that we have many interests in common, including the problems resulting from marine litter. This is an effect of our joint project with Swedish colleagues, with Baltic Sea Breeze Initiative. He shows photos of a ghost net mountain in Holland. That's interesting. Is this lost fishing tools that you found on the beaches and in the different, water? Different, it's different. Yeah. He was inspired and started his own collection. Ah, yeah. Here we are. Yeah. Yeah, and this is the beginning of our collection. Collection, yes. Yes. And this is all troll nets. Yeah, this is troll net, but yeah. Washed up on the beach or finding in the ocean, yeah. Drifting yeah. around. Yeah. Very often such nets we found on the water. Yes. But now the fisherman knows and they put here. Yes. Yeah, that's also yeah. a really good yeah. thing. Natomiast można popracować nad tym, żeby stosować sieci, które nie będą tak niebezpieczne. Bo z jednej strony to jest ta zerwana sieć dryfująca, ten sieć duch, który gdzieś tam niszczy nam przyrodę niechcący, ale z drugiej sieć stojąca w wodzie, prawidłowo łowiąca, też nie jest siecią obojętną dla środowiska. Rybak łowi ryby, ale często niechcący w to jego sieć wpadają ptaki, wpadają ssaki i tak dalej. We wondered if animals other than fish were caught in ghost nets. Seabirds, seals and porpoises, which are currently caught in active nets, must surely also be caught in ghost nets. The Museum of Natural History is responsible for performing autopsies on seals, porpoises, and other animals found dead. You can occasionally see very fine monofilament. It's usually gillnets, monofilament gear that these animals get trapped in, and you can occasionally see net marks that actual lines that go into the skin where the animal usually gets wrapped up in the net, either on the flippers, on the dorsal fin, here on the flukes, or even around the snout here. The problem is when you freeze and thaw an animal, you get wrinkles in the skin that can mimic net marks. But because there are cuts here, but the skin often cracks with freezing and thawing, so it's very difficult to conclusively say that that's a net mark. Yeah. But as you said, one of the most common reasons. Yeah, in the literature and in our experience, a lot of bycatch is one of the most common causes of death in stranded porpoises we find on the beach.
Joakim had long dreamed of filming wild porpoises in the ocean, so it was terrible that his first encounter was at a laboratory. Det står rätt upp och ner så här: ett hot mot fågeln under främst vintern är att många fåglar fastnar i fiskenät och drunknar. Så mycket som 29,2% av alla ringmärkta sillgrisslor i Östersjön återfinns döda i fiskenät. Vi har en kille som Emma har lyckats få fram, som heter Erlandas. Han är ekolog och han jobbar för den nationalparken i Klaipeda i Litauen. During research on Lithuania, we hit upon an environmentalist, Erlandas Paplauskis, who made a documentary on the Baltic Sea's sensitive ecology. A green belt on the Lithuanian coastline. Lost fishing years for us, it's really a big problem. Not only years, but all fishery at all. Fishery in bird area. Sometimes I see in a coastal line, in the beach, I even can find a lot of nets, lost nets, which are not suitable anymore to catch fish, but they are sometimes full with birds and with bird bones. Many ducks, reeves, divers and seals become caught up in the nets and die. Scientists are currently seeking ways to manage fishing so that wintering birds are not unnecessarily harmed. We don't calculate, we don't worry for one or two killed birds and one or two killed seals, but the problem is that with this fishing gears, all populations of birds can be extincted. Yeah, 30 minutes from now we can be there, okay? Here in Lithuania, it seems as if they take these issues very seriously. We decided to book a meeting with Alfonsas Bargelia, chairman of the Lithuanian Fisheries Producers Association. Jeigu daugiau klausimų gerbiamų pranų neturi, aš noriu pasakyti, kad tęsti savo mintį, kad vis tik asociacija dalyvavo Baltic Sea projekte, Kimo projekte. Ir reiškia, mes turėjome daugiausiai teorinių tokių dalykų, kalbėjome apie tos pamestus tinklus, apie jų žalą, apie viską, viskas aišku. Bet vėl, reiškia, nėra to sprendimo, kad vis tik atsirastų ne vien lietuviai, bet visos valstybės, kurios žvejoja Baltijos jūroje, reikia suvienyti žvejus, ne tik žvejus, bet ir vyriausybių vadovai turėtų pagalvoti, išskirti kiekvieną valstybę tam tikrą pinigų kiekį, kad reiškia galėtumėm padaryti normalų projektą ir pradėti, reiškia, valyti tą Baltijos jūrą. Nu, ką reiškia Lietuva išvarys? Rusija nemažiau tinklų pamesta. Švedai, kiek žinau, susitvarkė daugmaž. Jie ten žvejoja, turi įrengimus, o kitos valstybės, Latvijai, Estai, aš nežinau, ar jie kažką tai daro. Todėl šitas jūsų filmas turėtų būti tikrai postumis tam geram dalykui. Tai galima net palyginti su sprogmenų sunaikinimu Baltijos jūrai, kurie buvo palikti per antrąjį pasaulinį karą. Čia antra problema. Po tos cheminio ginklo. Antra problema. He said ghost nets are the second biggest problem in the Baltic Sea. So yes, we can, after all, conclude that this is a major problem. If the scientists' figures are correct, we end up at an approximate figure of 48,000 tons of fish lost to ghost nets over 20 years. Who is responsible? Is it a public environmental issue, or does the responsibility lay with the fisheries? Jag tycker att det är en fiskerifråga som har för miljöproblem med sig, och det är därför det är så viktigt att arbeta med miljö och fiske ihop, och det är det som nu kommer ske med den havsmyndighet som jag har sett till att vi startar. Det är ett sätt att få ihop alla de frågor som gäller havet. Problemet med fiskeripolitiken som den ser ut idag är att man har försökt
kompromissa och balansera mellan ekonomiska, sociala och miljömässiga hänsyn. Och utan att sätta några hårda kriterier för de miljömässiga hänsynen så är det hela tiden miljön som förlorar. Aside from political discussions, are there any practical solutions? How can we prevent these problems effectively? Till exempel att man har en del av, eller att man fäster övertelen till exempel med ett bomullsmaterial eller något som ruttnar bort på 3-4 veckor och så sjunker garnet ner, bara lägger sig på botten. Sen har det här med transponders på näten är ju en väldigt självklar sak. Det är en stor kostnad tror du, att sätta små transponders på nät? Det kan jag inte tänka mig att det är. Det borde vara en väldigt enkel lösning. Ja. Och här skulle till och med jag kunna säga att okej då, använd EUs pengar till det. Det är en subvention som jag tror inte bidrar till överfiske, utan det tycker jag ska vara en väldigt bra sak. Sen ska man då övertyga fiskare om att använda det här. Om man inte ska bestämma att man måste använda det. Och det tycker jag är rimligt. För vi har någonting i miljösammanhang som vi kallar för best practice principle, det vill säga den bästa tillgängliga tekniken när det gäller miljöhänsyn, den ska användas. Om du har en industri och som släpper ut en väldig massa gifter och så finns det ett filter som tar bort 99% av de gifterna från röken, från skorstenen, så duger det ju inte om den här industriägaren säger nej, det var för dyrt och för krångligt att använda det där filtret. Jag tänker fortsätta att släppa ut allt det här, för att det har jag alltid gjort. Det duger inte på land, och jag menar det ska gälla samma princip när det gäller fiske. Finns det ett bättre sätt att göra det på, då ska man göra det. Och så det här när man tappar bort den, är man skyldig i Sverige att rapportera det? Nej, fortfarande inte. Det är man till exempel i Norge. Och det underlättar ju när man gör, där har man ju en statlig satsning på uppdragning efter spökgarn. Och det baserar ju sig helt enkelt på att man har den här anmälningsskyldigheten. Då vet man att i det här området här har det tappats en hel del garn, då kör vi där. Vi tar gärna till oss erfarenheterna som finns från Norge. Har man bra metoder till exempel med rapporteringen så tar vi självfallet till oss det. It's not just in Norway people drag for ghost nets. We met Per and his wife Ulrika, who have their own fishing boat. They sometimes make extra rounds to drag after lost nets. Var sig sin intresse klart att man vill ju ha upp sina garn, så det tvivlar inte över utan att det är så. Så det är så det ser ut ungefär? Ja, detta är en modell. Jag har haft lite olika. Detta är en som jag har tillverkat för ett tag sedan och tagit. Har du gjort det själv? Ja. Men det här ligger alltså och snurrar på botten kan man säga? Ja. Och så hyskar tag i nätväster? Ja. Ja. Och då är det ganska... Det går inte att misslyckas egentligen om det är någonting. Egentligen skulle man kanske haft fler som höll på med det här och försöka få upp garnen. Om det har varit fler båtar som sysslar med det. Så det är ju de som har gjort det redan och de har ju fått upp massa garn just. Så det är ju bättre att få upp dem än att de är där ju. Det måste man nästan få något bidrag om man ska börja ta andres. Det kostar ändå att köra omkring där ute. Vi får hoppas att det händer något. Det gör ju ingenting att de tillsätter lite knappar och vi får upp skiten. Nej, precis. Absolut inte. Vi är absolut inga motståndare till att ta upp det. Definitivt inte. Vi har ju testat lite olika tekniker för att bärga trål och nät från vraken. Och svårt att säga vad det gör i det stora hela med torskstammen, men att det fungerar, det gör det. I think we have to cooperate with the fishermen, yes, because they lose the nets, yes. So the good idea is when someone loses the net, is why they cannot just give the signal us or say that they lose the net exactly in this position. So we as a divers can go down, take it out, yes, or cut it out. I think that the nets are expensive for them, so they will get back this net, and the wreck will be free from this garbage. Yes, divers, fishermen, scientists, and politicians agree that it would be good to take up the lost nets.
As usual, it all boils down to money. The fishing industry representatives in Lithuania said that they could drag for nets with old disused fishing vessels. They argue that the boats would be perfect for this purpose and that it would be a financially advantageous solution. Man tycker att det är idealiskt när man nu har ett stopp för torskfisk under sommaren som säkert kommer att fortsätta att vara så framöver. Så har man ju den perioden då när det ändå inte är något fiske utan man kan i princip istället då gå ut och dragga upp de här garnen. Jag tycker det är en bra idé att jag tycker det är värt att EU satsar på det här. Everyone we talk to agrees that the ghost nets are a problem. Some think the problem is not so huge, while others consider it the greatest threat to the Baltic Sea, next to chemical dumping. There are technical solutions to prevent problems in the future, and there are ways to clear away old ghost nets from the Baltic Sea at reasonable cost. The question is, when will we start? Dreams and broken hearts is what I build just falls apart.